Ja, Magnus Persson, första träningspasset avklarat. Hur kändes det här då? Nej, det var roligt. Det är jättekul att få starta upp ett nytt år och göra det med en spännande trupp och ja, alla i princip är full träning, så det känns riktigt bra. Är du nervös som tränare hur det ska gå i början? Nej, det tycker jag inte. Det, för mig har det varit, funnits en anspänning varje gång man har haft sin första träningen med ett nytt lag. Men nu är det man ju liksom, jag har varit här i snart ett år faktiskt. Nej, mer kul liksom. Och det är klart, nu hade vi en introduktion till mycket av det vi ska göra i december redan. Och visst, det är några nya spelare nu. Och det kanske är den riktiga starten för 2012. Men det blir inte så nytt, utan spelarna som har varit här känner igen sig väldigt mycket i det vi gör. De nya spelarna då, om du ska berätta lite om dem. Vad har du tänkt om i för positioner nu i början? Kasper Jensen har nog bara en position, och det är målvakt då. Och sen Chibsa är ju en central mittfältare där i våra roller då, där vi har en utpräglad defensiv central mittfältare eller balansspelare kanske man ska säga, som också kan vara en spelfördelare, men den som, om man säger, sitter mest och balanserar där kan han spela duktig, men han kan också vara den kanske nästa spelare då, som vi kallar en åtta, som kan vara mer än en tvåvägs mittfältare som kan jobba över väldigt stora områden. Det är väl de två som han kan göra lika bra, tycker jag, av vad jag har sett. Och sen får vi se när vi sätter igång och spelar nu vilken han är bäst i och hur man ska sätta ihop laget från match till match, men också som utgångspunkt. Och så Brian? Brian är ju en spelare som skulle nog kunna agera egentligen i både som en tia, det vill säga en offensiv central mittfältare som ytter och även längst fram, men vi kommer jobba med honom som utgångspunkt främst till vänster, men också till höger då, som en ytter, där vi tycker att han är ungefär samma storlek som Raja Laxo. Spännande med den storleken, komma in vid inläggsspel och så vidare, men också att han har en teknik och en snabbhet som en mindre spelare, och det är väl det som vi sa när vi rekryterade honom, att det är en väldigt spännande kombination att ha tekniken och en mot en spelet, men också ha en storlek då. Så nu har vi väldigt olika typer av de här offensiva spelarna. Så nästa är ju Broberg, och han är en spelare som tror jag är allra bäst, eller tycker jag, centralt, alltså i en tia position då, en offensiv central mittfältare. Men samma sak där, har vi sett och även tidigare spelat på båda kanterna, både till höger och vänster, så att han är användbar där. Och det, i sammanhanget då, så har vi, tycker jag, i de här offensiva mittfältarna har vi väldigt bra, vad ska man säga, möjlighet att göra förändringar utifrån motståndare och matchbild och så vidare, för att det är väldigt olika typer. Men en gemensam nämnare är att alla är snabba spelare och som kan slå sin spelare. Sen får man nästan säga att Nahir är lite nyförvärv också, även om han var med och spelade i december. Ja, men det är han. Och han är väl en ren ytter. Nu har vi har ju valt att jobba mest med yttrar nu som har sin bästa fot inåt i banan då. Därför att vi vill ha spelare därifrån som kan ta avslut, komma in och skjuta, komma in och skapa centrala övertag. Och där vi ändå, vad ska man säga, i vårt inläggsspel kanske mer har prioriterat att i så fall passa in bollen, spela in bollen, än att det är just inläggsspelet. Inläggsspelet på det sättet får vara våra ytterbackar. Men Nahir är med också. Fick du några intryck på första träningen av de nya? Ja, det är klart att man tittar lite extra just på dem, i och med att de andra känner man ju. Men positivt tycker jag. Jag tyckte väl hela träningen kändes som en bra start. Och vi kommer ju fortsätta att jobba väldigt mycket med vårt sätt att spela, och det startade vi med idag. Och nu var det mycket instruktion idag och försöka jobba igenom framförallt vårt liksom starten av försvarsspelet på ett sätt idag. Men de här spelarna såg pigga ut, och det är ju alltid, som jag sa till alla innan, det viktiga är ju nu att ingen av dem ska bli skadad första två veckorna. För det är väl det klassiska att vi vill se så mycket som möjligt och inte så noggranna och försiktiga med dem. Och de själva vill ju visa, naturligtvis alla, och liksom ta sin plats här.
Och där är, liksom, kommer vi vara noggranna och avlasta dem, men att de själva också har ett eget ansvar, som jag sagt till dem, att det är inget konstigt. Vi ska överleva 2 veckor nu, då är ni inne i det här. Då vet vi lite mer om hur ni fungerar i träning, vad ni mår bra av och sämre av och så vidare. Så att, vi får se om vi lyckas med det, men jag hoppas att vi ska hålla dem helt friska nu. Så att det viktiga är att vi får, ja, så många spelare som möjligt, att de kan träna fullt ut då, och inte få långa avbrott.